Jag behöver ju bara de här när jag sitter vid datorn i typ 10 timmar. Jag fattar. Hej allesammans! Har du börjat? Ja, nu har du börjat. Okej. Hej Therese, jag undrar om du skulle kunna göra mukbang. Det skulle vara jättekul. Hejdå, älskar dig. Tack Alva för ditt videoförslag. Hon vill att vi ska göra en mukbang. Ja. Och vi filmade faktiskt en mukbang igår, men jag hade inte slagit på mikrofonen. Så nu sitter vi här igen och jag har köpt frukost. Ja, jag är så hungrig. Ja, men gud vad bra. Det finns både så här sojagurt som du kan äta där med lite start eller proteinflingor. Jag kommer verkligen typ hugga macka in som fan. Ja, du vet det. Lätt. Och här har jag köpt, alltså här är någon grön smoothie som heter Innocent Antioxidant. Eller så har vi råsaft. Det känns som att jag verkligen behöver den här för att jag har en förkylning som bara inte vill släppa. Jag är fan förkyld i 2 veckor nu. Ja. Skitgrejer. Det är många som är förkylda och sjuka sådär. Ja. Oj. Hur som helst. Det första som jag vill prata om är insamlingen. Alltså till Djurens Rätt. Vet du hur mycket vi samlade in? Nej, alltså jag har inte varit inne och kollat. Nej. Jag har ingen aning. Och jag har inte berättat för någon. Jag vet inte varför. Alltså det blev bara... Alltså det bara... Det var så mycket som hände. Så när jag så här skulle börja med mina nya videos där efter 2000... Alltså efter årsskiftet. Mm. Och insamlingen till Djurens Rätt, den höll ju på hela vägen till nyårsafton. Och sen så bara har det gått utav farten liksom. Jag har haft så mycket att göra. Och så har jag tänkt, herregud, jag måste prata om det här. Men jag funderar på det, jag bara, jag har missat någonting. Jag har sagt inte, jag har kollat igenom dina videor. Bara, nej, det blev ingenting. Nej, det blev ingenting, men jo, det blev det. Herregud, alltså tillsammans så har jag och mina tittare samlat in 559,105 kronor. Alltså det är så sjukt mycket pengar. Men vadå, blev det inte så här typ 60 000 första veckan? Ja, och sen ja! Så... mycket. Ja, det är helt jävla sjukt. Alltså för jag tänkte så här, men gud, jag tror att det kommer komma in liksom en puff i början så här, men då kommer det liksom en knöl. Knöl. Det kommer en knump. Det kommer en knöl. Ja, men så det brukar vara och sen så dalar. Ja, men alltså nu det har ju gått, alltså det har kommit in mer och mer för varje vecka. Så det är helt sinnessjukt. Ja, och jag var hos Djurens Rätt igår. Vi hade ett litet möte när vi pratade. Och ja, och Benny ville att jag skulle läsa upp ett tack. Benny är verksamhetschef på Djurens Rätt. Och han skrev så här: vi som arbetar på Djurens Rätt är helt överväldigade av den här insamlingen. Vi är otroligt glada, tacksamma och hedrade över det förtroende alla som skänkt pengar har visat oss. Ni är flera tusen fantastiska personer som bidragit till insamlingen och Djurens Rätt vill tacka er allihop. Som Therese berättat är vi helt beroende av frivilliga bidrag. Så varje krona som kommer in innebär att vi kan göra mer bra saker för djuren. Följ gärna Arbete för djuren via vår Instagram och Facebook-sida. Och än en gång, tack så mycket. Och gud vad han verkar gullig. Jag älskar att han heter Benny. Jag vet inte, jag tänker på Bunny. Kanin, så att han är som satt lite kanin. Benny till Bunny. Bunny till Benny. Nej men oj, alltså jag kan tänka mig att det måste vara så svårt för dem också. Och gud, vi får inte glömma för att nej, äta. För att vi får bli arga för man inte äter. Är det så? Mm. Ja, det är obligatoriskt en mukbang. Men då får ni sitta ut med att det kanske prasslar lite också. Ja. Nej, det måste vara svårt också. Fan vad goda de här var. Har de det? Mm. Ja, skitgod. Men det måste vara svårt att tacka liksom för pengarna. Jag vill säga tack. Går det bra med mat i munnen? Nej. Jag vill säga tack till alla som har varit med och bidragit. Mm. Och bidra. Jag vill säga pepp. Bra jobbat. Ja. Bra jobbat, Therese. Också, alltså för initiativet och Djurens Rätt och alla som var med. Ja. Faktiskt, alltså jag tycker att det är så jävla coolt. Och det här kommer betyda sån skillnad för alltså så många djur. Det senaste jag fick höra nu utav Djurens Rätt är att Netto, matkedjan Netto. Ja. Det som vi ville gå in på när vi var uppe. Jag tänkte såhär, du så knappt visste vad det var från ja. De har gått med på slutet med burägg. Ja, vilket är jättebra. Bra. Ja. För det är ju... inte någonting som ser så trevligt ut när man ser det på bild, hur det ser ut. Nej, verkligen inte. Bra grej. Och jag och Benny, sa ju det, att Benny han är verksamhetschef på Djurens Rätt. Mm. Han har varit min kontaktperson som typ har haft, liksom, han har varit ansvarig för insamlingen från deras håll. Yeah. Och hjälpt mig med allting sen med sidan och sånt. Yeah. Och vi pratade massa igår om just äggindustrin eller kycklingindustrin, vad heter det? Hönsindustrin, fågelindustrin generellt. Kycklingindustrin, säger man det? Eller vad? Jag vet inte. Fjärdefär. Men för jag tror att det som många kanske inte tänker på är att men det finns ju jättemycket kyckling som man äter. Mm. Men för man äter ju aldrig tupparna. Men det föds ju lika mycket tuppar som det föds höns. Ja, precis.
Det här berättade jag för Anders igår och han bara, men är det verkligen så? Jag har alltid tänkt, sa han, att det kanske föds en tupp och 8 hönor. Jag bara, vad fan har han fått det? Jag vet inte, men varför skulle det vara så? Liksom att det bara, nej, jag bara, nej, alltså, det är väl som med människor, tänker jag. Det föds ju ungefär lika mycket, ja. Mm. Och tupparna använder man ju inte, de kan ju inte värpa ägg. Så de slänger man ju. Mm. Praktiskt taget. Ja. Han berättade, det här finns filmer på YouTube också, att liksom, ja just det, så här, att det finns ju ställen där det finns höns, jag vet inte om jag ska kalla det bondgårdar eller hönsgårdar, där det liksom finns massor med hönor, och så värper de sina ägg, och sen så skickas de till ett kläckeri. Vi tror att det finns kläckerier? Alltså, jag har inte tänkt så mycket på det, men när man ser bilder så ligger det massa ägg och sen så kläcks det typ. Mm. Ja. Gör mina bilder. Ja. Och sen så gör man så att de kläcks. Man typ har värme på dem. Ja, eller? På något sätt liksom. Mm. Så att man, det går fort att de kläcks allihopa. Mm. Och sen så bara kommer de med på ett band. Och så står det folk och sorterar kycklingarna. Mm. Och det ser så sjukt hemskt ut. Mm. Man bara drar i vingarna och fötterna och... De har lyft upp och kollat typ så här könet på dem, antar jag. Mm. Och så tjejkycklingarna, alltså hönorna, och då slänger de tillbaka på bandet. Men herrkycklingarna, alltså tupparna, de slänger man ju alltså det... antingen i en köttkvarn. Mm. I Sverige slänger man dem inte direkt i en köttkvarn. Man gjorde det förut, men inte just nu. Utan i Sverige så slänger man dem i en kartong. Mm. Alltså de ligger 10 lager på varandra liksom. Alltså det är en stor, en flyttkartong typ, som de slänger dem i. Och sen så gasar man ihjäl dem. Så man stoppar in gas där så att de dör. Det känns konstigt att man får göra på det sättet i Sverige. Mm. Alltså jag menar... att lägga djur på varandra på det viset. Ja. Jag vet, för de som är längst ner borde ju förmodligen få panik. Mm. Och vet du vad som händer sen då? Det här visste inte jag, vad som händer sen. Alltså för att, ja, de gasar ihjäl alla de här tupparna. Mm. Så att de dör. Mm. Och vad gör man med dem sen? Det vet jag faktiskt inte. För det är ingen som vill döda, äta små, liksom, alltså det finns ingen kött på dem när de är sådär. Nej. Små. Så det man gör är att man maler ner dem så att de blir typ som ett pulver. Och sen så gör man minkmat av dem. Jaha, minkmat? Ja, så att de här minkuppfödningarna, i södra Sverige så finns det jättemånga minkfarmer, eller jättemånga, det finns ett par minkfarmer i södra Sverige. Och de typ samarbetar med de här kläckerierna. Mm. Så att de köper de döda tupparna och sen så får minkarna äta det. Det är, alltså det är bara så... Det känns som makabert. Ja, jag hörde det. Men det är intressant, alltså alltid när jag är hos djuren så får jag alltid höra såna här coola grejer. Eller coola, det är inte coolt, men... Nej men, matnyttiga grejer. Mm. Men gud vad gud vilket dåligt uttryck med matnyttiga grejer. Ja, gud vad hemskt! Ja, men åh! No fun intended. Men du, jag måste hämta djurens rätts tidning. Ja. För jag läste en grej. Jag förstår. Domstol stoppar förbudet mot tjurfäktning. Va? De stoppar förbudet. Ja. Eller de upphäver förbudet. Ja, precis. Runt om i Spanien så höjs röster för ett förbud mot tjurfäktning. Och ingen annanstans rösten har varit lika starka som i Katalonien. Men nu finns inte det förbudet kvar längre. Spaniens högsta domstol har rivit upp beslutet med argumentet att tjurfäktning anses vara ett kulturarv i Spanien. Och därför fått extra skydd. Va? Alltså det är skamligt. Det är skamligt faktiskt. Men alltså, grejen är också att så här, de, ja, säg. Alltså, jag antar, det är inte riktigt samma sak med tjurfäktning och de här tjurrusen. För att oftast visas de i samma veva. Ja, just det. Och grejen är att, alltså jag är en ond människa kanske. Oj. Men jag hoppas ju typ alltid att någon ska dö. Jaha, inte tjuren. Nej, inte tjuren. Nej. Oj. Ja, men, det här. Nej, men jag inte att de ska dö. Men alltså, jag menar, skyll er själva. Ja. Alltså de kastar såna här spjut på den där stackars tjuren. Och grejen är den att, alltså fy på mänskligheten att... Eller på högsta domstolen. Fy. Ja. Nej. Nej, det är inte okej faktiskt. Nej. Och jag tänker inte åka till Spanien. Inte stöttat. Men alltså det är så sjukt att liksom, det är bara... Det är underhållning, det är ingenting annat. Det är bara underhållning. Det är som att gå på bio. Mm. Eller gå på en teater eller en opera. Men underhållning är att en tjur blöder och spjut i ryggen. Och det här anser högsta domstolen ska vara ett kulturarv. Jag blev så upprörd när jag läste det där. Så, Ja, jag blir stum av förundran
Och grejen att jag vill bara säga en massa elaka grejer. Jag ska inte göra det. Jag tycker ju bara, nej. Nej. Jag ska hålla det här med, och när man ändå är inne på det med det här med djur i nöjes underhållningssyfte. Mm. Cirkus. Mm. När ska Sverige förbjuda levande djur på cirkus? Man har börjat gått i rätt riktning, va? Mm. Man har alltså förbjudit vissa djur, eller? Jag tyckte jag läste så här att, kanske, det, att det är många som har förbjudit typ, jag vet inte det här. Nej. Jag tror inte att det är förbjudet i Sverige. Jag tror att det är många sådana här kedjor som har valt att sluta med elefanter. Mm, exakt. Men de fortsätter med åsarna och hästarna och sånt där. Exakt. Men inte du har sån här? Nej, jag tror inte det. Nej, jag tycker bara att det här med djur i underhållningssyfte är inte nice. Åh, har du sett att det cirkulerar bild, alltså för övrigt, på... Gud, det blir värsta djurens rätt, ja. Mukbangen. Men jag ska ta fram en bild här från djurens rätts Instagram. Mm. Du har ju säkert sett den. Jag älskar att följa dem faktiskt på både Instagram och Twitter. De skriver att man får så jävla mycket information. Mm. Här ser du en bild på... Det här är SeaWorld, någonstans i USA, deras vattenpark. Och här är parkeringen för bilarna och den där gröna pricken, det är där som späckhuggarna lever hela sitt liv. Och det är ju jättehemskt, en späckhuggare, alltså i det vilda måste ju de, jag vet ingenting om späckhuggare, men det känns ju som ett djur som rör sig på stora ytor. Har ni sett den, bilden? Ja, jag lägger in den här. Mm. Men det som jag skrev här till djurens rätt, jag bara, skulle inte ni kunna ta fram en likadan bild för kolmården? Alltså hur stor yta deras delfiner bor på. Mm. För det tror jag är ungefär liten. Ja, i alla fall när man tänker på hur mycket en delfin skulle behöva. Mm, verkligen. Vad tänkte du säga? Nej, men jag tänkte bara, när jag var på Kolmården. Alltså det här var så länge sedan. Ja. Men den bassängen som är där, alltså finns det en till bassäng? Finns det någonting ja. Som... Ja. Där de uppträder, det är inte där de bor. Nej, okej. Okay. Utan det finns någonting mer. Mm. Men den kanske inte är 1000 gånger 1000 meter. Nej, precis. Men alltså, har SeaWorld fått typ mindre publik? Det känns ju som att... inte. Det skulle vara intressant att veta. Därför att det känns som att många är emot. Alltså just SeaWorld har ju fått sjukt mycket hat. Och hat. Med all... rätt. Och ja. Ja, men det känns som att åker folk dit liksom. Oplustigt. Nej. Men varför får egentligen SeaWorld mer hat än Kolmården? Är det värre för en späckhuggare än vad det är för en orangutang som bor på Kolmården? Jag vill ju säga typ nej. Men jag vet inte. Jag vet inte om de har bättre förhållanden här. Eller som jag berättade förut om Skansen och björnarna. Minns du det? Såg du den videon jag berättade att de skjuter av björnungarna? Ja, men exakt. Eller björnarna för att de vill ha nya ungar. Mm. Så att egentligen tycker jag... Jag såg dem. Ja, det är väl lika illa överallt känns det nästan som. Och snabbt bara. Ja. Sista grejen måste jag berätta. Mm. Hon är så jävla pratglad idag. Ja, men idag det är bra. För jag var så himla hungrig. Jag... Bror, jag såg att jag åt. Ja. Såg ni att jag åt? Men jag blev så himla inspirerad när jag träffade Benny igår också, för han berättar så mycket bra grejer. Mm. Men så då i natt och sådär så har jag bara tänkt så himla mycket på djur i underhållningsindustrin. Ja. På djurparker, på cirkusar. Vad var det första vi pratade om? Typ såhär, tjurfäckning. Ja. Jag spottade i din hand tror jag. Ja. Gör man inte så när man ska typ svära på någonting såhär? Tjurfäckning, ja, djurunderhållning. Mm. Så kommer jag över bara utav en slump och på YouTube en video som heter typ Dog Breeds Now and Then. Alltså hundraser nu och då. Okay. Så man kan se i den här videon hur vissa hundraser ser ut idag. Mm. Men hur de såg ut för 100 år sedan. Mm. Och kopplingen nu som jag tänker är att man har ju avlat de här hundarna. Jag ska visa er bara lite snabbt några bilder. Man har ju avlat, man avlar ju hundar på ett visst sätt för utseendemässigt. Mm. För vår pleasure. Exactly. Man kan ju avla säkert hundar som, alltså på ett sätt som, för att man vill få fram ett visst psyke. Det är säkert både och. Ja. Eller hur? Och det beroende tycker på. Jag väl kanske inte så mycket. Alltså om det är en arbetshund så kanske man avlar mer på egenskaper. Men vi som har väldigt mycket
sällskapshundar blir mycket utseende. Ja, som det här, kolla, en bulldog. Oj, vad den har fått mycket som en böld på nosen. Ja, så här mycket hade den inte. Den har jättemycket hud. Och den här, på 100 år har den fått så mycket kortare ben. Och kolla hur mycket längre öron. Och jävlar! Det är typ dubbelt så långa. Och det här har ju liksom inte blivit utav en slump, utan det är ju människor som har gjort så att det ska bli så här. Man har ju avlat på de individerna. Och kennelklubben sätter standarder att nu så ska det vara snyggt med jättelånga öron på den här rasen. Men alltså, bara, jag tyckte typ att den med korta öron var snyggare. Ja. Alltså den var ju skitsöt. Ja. Och mopsen, den har också blivit mycket, mycket kraftigare. Ja, sjukt mycket kraftigare. Den här ser ju, alltså det är olika från individ till individ, men de har mycket mera hud och sånt där. Jag ska visa er en bild som är från sidan också. Kolla på från sidan. Nej, men det här, kolla, det här är också en trubbnos, det här är en boxer. Se vad kort nos. Alltså den har gått från att vara kanske 7 cm till att vara en. Det är en extrem skillnad. Och det är inte bra. Och det här också, de har kuperat öronen och opererat dem så rakt upp. Mm. Inte schysst. Okej, och så bara den här då. Eller vänta, vi tar den här. Det är någon som kollar, som håller på med avel, kan man inte typ bara berätta varför man drar vissa riktningar? För att det här leder ju till sjukdomar. Ja, exakt. Oj, den har vi visat ganska mycket längre. Ja. Och så mycket längre hals också. Och det här med att kosmetiskt ändra djur, mm, det är ju för vår underhållning. Det är för att vi tycker att det är fint att titta på, för wow, cool hund. Ja. Man har ju inte gjort taxan längre för att den har blivit mer glad eller mer smart. Exakt. Eller ju längre ju glad. Ja, alltså, det är tummen ner på det. Jag måste läsa mer om det där just för att förstå typ varför man drar vissa extremhåll. Mm. Alltså inom hundraven. Det vill jag också läsa mer om. Hörrni, tack för att ni bidrog till insamlingen. Från mig, från Djurens Rätt och från Zäta. Ja, speciellt från mig. Nej, men bra, så jävla coolt, alltså fan, vi är bäst. Ni är bäst, jag håller med. Och jag hoppas att ingen tog illa upp utav att vi pratade om djurrättsliga frågor. Ibland så väcker det lite känslor. Mm. Man kan väl skriva vad man tycker så länge man respekterar allas åsikter. Ja, för att jag respekterar också andras åsikter, det gör jag faktiskt. Jag tror på dig, det syns att du talar sanning. Tack! Så det var allt för oss. Vi ses på fredag och då blir det en bucket list video. Puss, hejdå!